Varför är det så himla svårt att ändra åsikt? Vissa känner till sen tidigare att jag lider lite av en slags besserwisser-problematik. Om vi säger så. Det är svårt för mig att säga jag har de orden, för jag tycker det är lite jobbigt. Och det här är någonting som är hemma i min relation. Det är ett diskussionsunderlag. Om vi säger, vi kallar det för det. Liksom. Nej, men det är ofta som Marie, min tjej, fru. Min tjejfru. Som jag kallar henne. För att skilja henne från mina andra fruar. Som är vuxna. Nej, hon är myndig. Eller hon har varit myndig jättelänge. Jättelänge. Det är inte så att folk säger henne så. Satan, vad länge hon har varit myndig. Det är inte så alls heller. Nej, men så jag har intresserat mig för det här att inte kunna ändra sig för att jag själv lider av det. Och så är det ju, eller hur? Alltså att man är intresserad av det man själv lider av, så är det ju alltid. Det är till exempel därför som alla psykologer, till exempel, de är ju alltid helt sjuka i huvudet själva. Det är fakta. Det känner ni till. Alltså, nej, men jag vet bara, alltså jag känner, halvkänner kanske 10 psykologer. 8 av dem. Kokoloko! Alltså, vansinniga människor. Man bara tänker, men jag tror inte det är dåligt. Jag tror riktigt att det är en bra grej. Jag tror att deras patienter går till dem för att känna så här. Okej, det är lugnt. Jävlar! Det känns redan bättre, tack så mycket. Va? Men vadå, du har ju 50 minuter kvar. Ta dig dem. Det känns som att du behöver dem bättre än vad jag gör.